Välkomna är ni till vår andakt den här kvällen. Det var ju pingst och helgen som vi brukar kalla för också inom kyrkan församlingens födelse, och det var då det startade. Under förra veckan så delade vi lite olika bilder om vad den heliga ande har för kvalitet och för funktion. Och nu tänkte jag faktiskt att under några andakter fånga upp vad blev liksom resultatet, vad var det som hände efter pingstdagen. Och då vill jag särskilt fokusera på det som inträffade i de personliga lärjungarnas liv, det personliga händelse i deras egen liv. Och jag tror Paulus är en av dem som fångar upp vad det är som är liksom det fördjupade i Guds gemenskapen. Och han skriver i ett av sina brev till Galaterna, så skriver han så här om andens frukter. Och jag vill på något sätt ta min utgångspunkt i det under de här andakterna den här veckan. Han säger att andens frukter är kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet, godhet, trofasthet, mildhet, självbehärskning. Och så säger han, om vi lever i anden ska vi också låta anden leda oss. Alltså när anden får ta sin boning i oss, och det gör den genom tron och vår bekännelse på Jesus Kristus, så får vi leva med och i och genom den heliga anden. Och det gör något med våra liv. Och frukten utav det livet, det är ändå att det blir någon form av karaktärsförändring. Och det är också det som den heliga ande säger och vill hjälpa oss att bli mer och mer lik Kristus. Och vi skulle kunna sätta någon slags likhetstecken mellan, när vi säger att anden Jesus är kärlek, han är glädjen, han är friden, tålamodet, han är vänligheten, godheten, han är trofasthet, han är mildheten själv, och han äger självbehärskning. Och på något sätt är det ju det som den heliga ande vill hjälpa oss in i, att bli mer och mer lik Kristus själv. Att vi skulle kunna säga våra namn före Mogens är kärleksfull, full av glädje, och så skulle vi kunna fortsätta. Och ibland så när jag läser så stämmer det inte. Och därför formas det en bön utifrån de här orden. Och det är detta: måtte mitt liv bli mer och mer präglad av andens frukter i mitt sätt att leva, min relation till människor och i min relation till Gud. Och det får bli vår andakt den här kvällen och vår bön, att vi mer och mer får bli lik Kristus, och att andens frukter får börja växa i oss, genom oss, och de blir synliga i hela vårt liv. Vi ska be tillsammans, och det gör vi också den här kvällen utifrån allt det som vi befinner oss i. Det finns människor som har bett, be för mig särskilt. Det finns de som just nu önskar inget annat än att uppleva Guds berörande. Låt oss be tillsammans. Jesus, vi tackar dig för att vi får leva i allt det goda som du skänker oss. Tack för att vi vet att det finns ingenting som i den här världen som inte du har skapat och du har haft ett finger med i. Och just nu så ser vi skapelsens under omkring oss i naturen. Månen som är lätta, och det ljusblåa, de gröna träden och sjön som blänker. Och vi har så mycket omkring oss som gestaltar detta av din storhet och din kärlek. Och så ber vi också att den här andakten skulle få hjälp oss att öppna oss för att låta
ditt liv genom din ande får ta sig uttryck i oss. Du som var glädjen, kärleken. Herre, låt också det få vara det som är synonymt med oss och våra liv i bekännelsen och tron på dig. Idag ber vi för vår värld. Du vet hur oroligt det är. Det som händer bort i USA med alla oroligheter. Herre, kom du och ordna och förbarma dig över både folk och de som bestämmer och leder. Vi ber för den här krisen som har med corona att göra, med alla de som har förlorat någon, alla de som just nu ligger på sjukbädden och kämpar för att överleva. Vi ber för alla de som just nu mister någon som står dem nära. Vi ber för alla sköterskor som vårdar, alla de som finns till hands och gör allt de kan för att lätta på börd och underlätta mitt i det svåra. Med läkare och med forskare att hitta ett vaccin som skulle kunna vara till glädje och som kan hjälpa och stilla den här oron i världen. Vi ber för dem som har drabbats av ekonomiska problem. Där relationer håller på att trasa sönder. Det är slitsamt på olika sätt. Herre, var dem nära. Och kom du med helande krafter. Och så ber vi också att din kyrka skulle kunna få gestalta något av detta ohörda. Att vara ett hopp, ett ljus, en kärleksrelation i den här världen till människor. Och att vi får vara omslutna av din godhet och din värld. Jag ber för alla dem som har sagt be för mig idag. Jag ber för alla dem som sitter framför datorer och telefoner och iPader och plattor för att lyssna. Herre, välsigna dem där de är. Och låt din helighet och din godhet genomströmma dem just nu där de sitter och lyssnar. Så överlämnar vi oss i dina händer. Och så får vi tillsammans be den bön som Jesus själv har lärt oss. Och det kan vi göra tillsammans just nu. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utöst oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och så får du också till sist ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och han ger dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Så vill jag önska dig allt gott och Guds välsignelse över den här kvällen. Och också om vi får en ny morgondag. Att du får leva Guds nåd ledd av den helige Ande. Vi möts igen imorgon kväll klockan 18. Och då är vi och sänder vår andakt från Sundstabyns missionshus. Och då delar både Jonas Bergsten och jag, Mogens Nilsson, den andakten tillsammans. Och vi kommer att fortsätta vårt samtal kring andens frukter. Tack för att du är med oss och tack för att du inlåter dig också på olika sätt peka på ditt intresse av att dela de här andakterna med andra. Om du vill så finns det möjlighet för dig att söka oss. Och det finns många, både präster och pastorer, som är villiga att lyssna till dig om du har behov av det. Ha det gott och Guds nåd över dig.